Är du tomten? Jaha, jag är visst det. Och du heter? Groda. Groda? Jag vet inte om jag har haft något paket som heter någon groda. Men jag har tappat alla paketerna. Förstår du? Vill du hjälpa mig att leta på mina paket? Ja. Som alla barn ska få? Ja. Ja. Men vad kan de vara? Du vet, allt ramlar ur släden. Både jag och paketerna ramlar ur. Vad tror du? De är kanske en skolgård. Ja, det kan ju hända det också. Jag vet inte vad de tog med. Jag är lite förvirrad också. Ja, vad ska Douglas tro? En förvirrad tomte och borttappade julklappar.